kids from all over the place in a lot. Jag bodde här inne till jag var 8 år och sen flyttade ut till Värmdö som var rena landsbygden då. När jag var 15-16 år började jag se ett rosa skimmer över granskogshorisonten. Så det, man sögs mig in hit igen till den här stan. När jag läser dina Stockholmsskildringar så vill jag säga, utan att överdriva och utan att vara inställsam, att det finns mycket där som är väl så stark som en Strindberg. Och jag tar inte till när jag säger det. När jag betänker romanen Saknaden till exempel, så har du en väldigt stark ingång där med teet och Earl Grey och utsikten i Gamla stan i närheten av Skeppsbron och adressen Österlånggatan. Men när jag talar om detta med Strindberg och när jag talar om staden Stockholm, alltså, är det ett val som du gör mycket bestämt och distinkt redan från början? Var det ska utspela sig i huvudsak? Men det där med att välja platser, det tror jag, Stockholm för mig är ju ett, det är ju inget fritt val, höll jag på att säga. Det är ju ett fängelse snarare. Det pendlar mellan att vara ett fängelse och ett mysterium. Och i bästa fall en underbar scen som man skulle vilja befolka. Och jag skulle vilja skriva en riktig kärleksroman på den här scenen någon gång, men det är nog inte nu. Men jag menar, när jag till exempel bodde uppe i fjällen, då rensas ju hela scenen från människor. Det blir alldeles rent. Det är bara vissa figurer i landskapet. Men jag tycker ju att det finns många sorters Stockholm. Det finns ju framförallt två Stockholm, och det är alltså inflyttningarnas Stockholm, som jag egentligen tror. Jag tror egentligen, ibland tror jag att den här stan tillhör de som dras hit, flyttar hit. Medan vi som är födda här, vi ska nog härifrån, tror jag. För det här är vår småstad och vi har en väldigt, jag vet inte, infödda Stockholm. Man kan nästan se på dem, de ser ut som gamla taxichaufförer som lite inrökta, lite sorgsna, lite skrovliga så här, va. Nästan alla människor jag träffar som verkar ha väldigt roligt och engagerade här stan, de kommer inte härifrån, va? Kan man flytta in hit? Det är de som kan ta för sig den här stan. Vi sitter ju här, jag tycker det här är som Lissabon för oss som införde här. Vi sitter bara och väntar på det här skeppet som ska ta oss härifrån, va? Jag är övertygad om att du är mäktig, Ulf, att skriva en väldigt tuktad och djärv och sinnlig berättelse om Stockholm. Men jag är också övertygad om att när du fäller ut klaffarna till ditt barndomsbord, så har du också i de klaffarna ett hav, en vidd, som man som icke-yrkesförfattare säkert aldrig ser. Alltså. Men en yrkesförfattare ser detta, hur dina klanger och dofter och pollen och dina kromosomer och genetiken i språket just följs av detta med att du har en lång blick som når långt bort mot horisont, där du måste ha ett hav. Det där har jag tror att det här har väldigt mycket att göra med. Denna flytt som gjordes när jag var 8 år, vet jag, att det finns en stad och det finns ett paradis där ute. Du vet, när jag bodde på Lundagatan, när jag var liten, då kunde man gå ner Ringvägen och låg spårvägsstallar där. Kommer ner till korsningen Ringvägen Hornsgatan, kunde man se Hornsgatan rakt ner och längst bort i fonden, där låg Skansen. Och det var alltså, jag minns det så väl att när jag var 4-5 år så var det paradiset, va. Min idé om paradiset var att man skulle gå på Skansen, på de här grusgångarna, och man skulle gå med mormor i handen, för mormor var mig väldigt kär, va. Så det var paradiset. Redan där fanns det tydligen alltså en konflikt mellan staden och landet, va? Eller naturen. Och det där förstärktes när jag flyttade ut till Värmdö, för att allt det där ramlar ju in i mig, hela det här djuren, naturen, fälten, öppenheten och så vidare. Och sen har ju det utvecklats till att bli nästan en slags religiös historia, det här, va? Att staden är det människogjorda, människobyggda, det är illusionernas landskap, det är förvillelserna, det är icke-gud, medan naturen står för Gud, och där man kan söka de dimensionerna, renhet, stillhet, ta reda på sig själv, komma i kontakt med allt och så vidare. Och allting som jag har gjort har tydligen pulserat fram och tillbaks mellan de här två sakerna då.
Och det där är ju en gammal tanke att man ska lämna staden och gå ut i öknen för att kunna orka gå tillbaks till staden. Och så. Men det var ju alltså min far som började intressera mig för att läsa naturen. Jag tycker det är otroligt fantastiskt att det finns människor som inte vet, som talar om träd och fåglar, men inte vet vad det är för träd och fåglar. Hur kan man leva till ett liv på jorden utan att känna till det? Man kan allting om bilar och besikta bilar. Och kan men det viktigaste vi har. Alltså. Ja, jag tycker det är fantastiskt märkligt. Alltså. För det är ju så viktigt för mig att känna till det där. Mm. Men... jag har sagt mig själv att jag ska inte skriva några mer böcker här i Stockholm, för jag börjar bli blind för staden, och jag dessutom så håller jag på att vända på varenda liten sten. Ju mer jag skriver om det, ju större blir mysteriet. Det är det som är så eländigt, va? Du vet att jag är född här, jag har ju stort sett bott här i 46 år och alltså jag vet ju inte så mycket om min stad. Och jag vet inget om mitt land. Ju äldre blir jag, ju större blir mysteriet. Men okej, jag kan nog hålla med om att om jag skulle välja plats för att ta min maskin och sätta ner någonstans och skriva. Jag tror att jag skulle kunna sätta ner den i stort sett var som helst. För att det är på med den där maskinen som jag vidgar de här... När man kommer från Gamla stan och åker mot Kungsträdgården över Skeppsbron. Just det partiet, när man tittar åt vänster blir det, mot vattnet, så ser man liksom Grand Hotel, och det ska vara mörkt och så lyser det så där trevligt liksom. Kanske att jag skulle få in någon bokstav på Grand Hotel där eller se att det lyser liksom. Ungefär som om du skulle titta igenom ett sugrör. Isolation, skuld och rädsla tycker jag verkar vara människans absolut värsta fiender. Så jag tror att jag börjar undersöka en frihet som går ut på att man ska kunna umgås med andra människor. Ja, men... Det är en ny sida som jag i 46 års ålder börjar fundera på. Kanske man kan umgås med människor. Ja. För kanske inte andra människor bara är i helvetet. Kanske man är tvungen att inse att man kanske till och med kan få ut någonting av sällskapet. För jag har levt oerhört isolerat i många år. Väl till min häpnad upptäckt att det var inte så nyttigt att göra det. Nej. Det är farligt alltså. Det är en väldigt farlig plats att vara på, för man tappar nästan. Jag kan lätt förstå hur lasermän och andra börjar bete sig, för där löser sånt, allting sånt löses upp i isolationen. Och det har väl att göra med att man helt enkelt är ju byggd av andra människor. Man är byggd av alla impulser man har fått. Och när man tar bort det så blir man ganska farlig alltså, för sig själv och till och med för andra. Jag tror du har saknat detta, så att du kan gå ut i en mänskligt sammanhang och ta risken att få den friheten och säga till människor, låt mig nu för vara fri i förhållande till det jag har gjort. Dra ner mig från löpsedeln. Ta bort den här jävla tuben med svärta som ni har tryckt ut som en smalt sorgband till oss vardag. Det går ju inte. Nej, men tror du inte också att man, jag menar att det går alltså. Med det mod man kan visa så kan det gå genom att man är inviten och bestämmer sig för att jag bryr mig inte smack om detta. Jag bryr mig inte dugg om detta. Jag tror faktiskt inte att det går. Jag tror att det är så att när man slår igenom eller debuterar eller på något sätt, då tar man alltså plats i en saga, tror jag, och den rollen man får i den här sagan. Jag tror att till exempel mitt genombrott 76 med Jack, det handlade om att det fanns en roll ledig. Och man gick och letade efter vem som skulle ta den här rollen. Och jag råkade komma med den här tjocka boken och fick ta den rollen. Och jag tror att jag får spela den livet ut, alltså. Jo, i alla fall i det här landet. Jag tror inte det går att ändra så mycket på det där. Men när du talar om tryggheten och hitta den där relationstryggheten som jag nästan kan tänka mig att det handlar om, den har jag saknat väldigt mycket. Ja, visst. Jag har varit inne på tankegången att det där går inte. Va? Det är som Ivar Lo sa, att författare inte kan vara gifta och ska passa sig för att skaffa barn och allting sånt. Tänk mycket på det han har sagt.
Men ibland känner jag att okej, jag är författare. Då ska jag offra mitt liv och läm för det. För det är inget annat jag kan göra här. Egentligen. Jag är en upptäcktsresande i det här livet. Jag bryr mig inte om Ivar Lo har sagt det så här, för jag menar att Ivar Lo i det fallet ljuger och flyr. Alltså. Ja, det... Och det har något att göra. Man brukar råka ha fru och barn och det fungerar. Nej, men jag tror att han flyr också genom att han inte tar den risken att utsätta sig för vad det innebär att jämka på sin egoism. Alltså. Mm. Och sin suveränitet i förhållande till vad världen och verkligheten är. Jag tror att en del av din möjliga storhet som författare just är att du är i helvetet i den betydelsen. Så att du har ett ofostrat 4 barn och var du kan till och med vara en 3 av dem nu. Jag har också 4 barn. Och jag menar att det är en del av den djävulska utsatthet man har som författare. Och att detta ska man vända och vrida och konvertera till en styrka. Istället för att tala om som... Nej, men jag håller med om det. Bara det att det är väldigt svårt att få det att fungera. För gör man sin värld... Min värld är den diktade världen. Jag har alltid upplevt det med att leva i familj och så här, som att jag är en förrädare, en spion. Jag suger i mig allting runt omkring mig och behöver använda det. Min värld är diktad. Jag kan inte förstå vilken kvinna till exempel som ska kunna stå ut med en sån människa. För första är det bigami, för andra är det en förrädare ute och går. Alltså. Jag har högsta förståelse för att kvinnor inte pallar med att leva med en sån människa. Samtidigt får jag säga att till exempel när de dammade på mig på 3 sidor 91 i Expressen. Det var ju fantastiskt intressant alltså, hur de väcker ut ens... Fyllde över 3 sidor och smugglade in en kamera och tog snaskiga bilder och sånt. Men samtidigt, precis när det hände så kände jag liksom, det här stället har jag aldrig varit på i hela mitt liv. Alltså. Det här är faktiskt, det här är den andliga slummens område. Här är det intressant att vara. Va? Hur fan har jag hamnat här? Underbart, märkligt och så vidare. Och eftersom jag är författare så kunde jag ju se liksom att här finns ju faktiskt saker att hämta. Va? Men det satte mig också i en annan situation, en fantastisk prövning, va? Mm. Det vill säga, vem är det som ska bestämma om en människa down and out eller inte down and out? För jag var ju inte det när jag var inne i det. Nej. Det som retade mig mest, det var liksom inte att de gjorde det där eller att de... eller att Lagerkrans, alltså vad heter han, David Lagerkrans gjorde den där intervjun till exempel. Utan det som faktiskt retade mig mest, det var de som började kritisera Lagerkrans. För att han hade gett sig på, som de tyckte, en fullständigt hjälplös människa, vilket inte jag alls upplevde med sån. Nej. Så för mig blev det där en övning i hur man överlever i den så kallade förnedringen. Va? För att jag bestämde för att det är jag själv som bestämmer vad som är förnedring och inte förbannad med det här samhället. Va? Så det går ju att hämta stolthet ur det där också. Men jag visst har jag varit plågad av allt det här liksom, genom alla år. Saken är den att jag har blivit en väldigt skygg och isolerad människa av dessa 20 års bombardemang. Mm. Så det är inte så konstigt att det ständigt att den här stan, att jag hatar den här stan så mycket ibland. Och jag vill ju härifrån. Jag vill ju bo i ett land där jag är anonym. Jag söker ju motstånd naturligtvis i mitt liv. Så att, ja, jag lär väl bara fortsätta göra det jag ska göra. Med ödmjukhet, tror jag. Den ödmjukhet som jag tror är nödvändig för att jag ska kunna göra det. Men jag har faktiskt inte någon riktig kläm på vad vi pratar om nu. Ja, det är detta med att vända de här djävulska, den här klappjakten alltså. Jo, men de här, det där har jag alltså, som jag sa förut, jag har någonstans lärt mig att ta nacksving på det där med en gång, va. Jag har inget emot en god fight, men du har naturligtvis rätt i att världen, den som vi drömde om en gång via media, att det skulle bli den globala byn och det skulle göra föra människor närmare till varandra. Det är bara det att den här globala byn är nu så genomsyrad av barbari så att ibland undrar man ju om det är människans egentliga ansikte. Om det börjar bli trångt på jorden, om det är krig för tidsfördrivets skull, för att vi är less, för att vi har tråkigt. För att allting börjar komma på plats. För att det inte finns några
imperialistiska äventyr tar till längre. Det finns ingen Indien att lägga under sig. Det finns inget Afrika att ta hand om. Vad fan ska vi göra? Åka till Venus? Nej, jag tror att det är ett motstånd mot barbariet. Det är nog vad man kan ägna sig åt, men människan är en mycket besynlig varelse. Alltså, vad finns kärleken, börjar man fråga sig snart. Och vad ska den vara bra för? Var ska den hamna? Var ska den göra någon nytta någonstans? Hur ska man uppfostra sina barn när det inte finns någon idé om hur ett samhälle ska se ut? Hur ska man då kunna göra det? Men jag säger som du säger att etik måste visas. Det hjälper inte att skriva 50 gånger på tavlan men det är god. Du måste vara där och visa dig i förhållande till dina barn. I förhållande till ditt verkliga liv i relation till mig människorna. Och nu är det upp till dig själv att bestämma dig för om du ska än en gång välja trotset eller du ska välja att isolera dig. Nej, men vadå, jag kan väl bara säga att det har väl varit en kamp hela tiden och det kommer väl att vara en kamp fortsättning också. Hur den kommer se ut och vad det kommer leda till, det vet jag inte riktigt. Ja, jag tänker på Kurosawa och hans idéer om att man kanske kan skriva någonting bra eller göra en bra film när man är framåt 75-80 år. Enastående, man kan åstadkomma det efter alla år, att man gör en slags ett verk som innehåller någon slags genomtänkt ödmjukhet som rimmar med alltet. Då ska jag dö lugn, tror jag. Men till dess ska jag gärna slåss. Gott, det är bra.